och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi gå. Var ska vi gå någonstans? Kom Zelda. Nej. Det har liksom redan tagit en evighet att få ut dem och packa. Och när jag hade klätt henne så hade hon såklart bajsat. Stopp, stopp, stopp. Upp i vagnen. Kan du klättra upp i vagnen? Vi måste hämta plattan som storebror ska stå på. Oj. Kom igen. Hej. Hej. Var ska vi gå någonstans? Hembygdsparken. Hembygdsparken. Ska vi göra där då? Gunga. Gunga? Ja. Är du sugen på det? Ja. Här får du sitta, eller ska du gå? Gå. Gå. Du är stora killen ju. Yes. Då går vi då. Men du, vi bor ju i ett nytt hus. Wow. Var bor vi någonstans nu? Ängelholm. I Ängelholm. Ska vi filma vårt hus? Ja. Ska du hjälpa mig? Ja. Bara, bara. Här bor vi. Mm. Eller hur? Ja. Nya. Nya huset? Ja. Och vi har ju hembygdsparken som granne. Granne? Eller hur? Där oj, ja där är nya huset ja. Och fast det är inte så nytt. Det fyller ju snart 100 år. Ja. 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 Har vi filmat? Ja, nu filmar vi. Ja. Du har ju längtat efter YouTube-kanalen. Ja. Och sjuka. Ja. Har du längtat efter det? Ska vi sätta oss sen i skogen och äta lite frukt? Ja, vad gott. Skulle du sätta dig på vagnen nu? Alltså, visst är den bra? Alltså, den är guld. Han kan sitta och han kan stå. Eller hur? Och du sitter där. Hej! Glasskjöj. Glasskjöj. Glasskit. Ja. Säger du glasskit? Nej. Glass är väl gott. Glasskit. Jag vet inte vad du säger. Glasskit. Fails. Nej. Nej. Poolfails. Poolfails. Ja. Det tycker du om att titta på. Ja. Filmar du nu då? Ja. Ja. Då får du berätta vad vi ska göra och så. Jag måste packa under. Ja. Och där. Där var vi i nya huset. Ja, där borta är huset, ja. Ja, och där är det. Ja. Där var fina hus. Var det ett fint hus? Ja, där. Ja. Hemsparken bor där. Kan du filma Zelda då? Hej. Ja. Hej, lampa boy. Snyggt jobbat. Ja. Time is barely on our side. Kom så går vi och kollar vad som finns här. Vad gör du? Tror ni att man kan leka här? Oj. Oj, ser ut som Pippi. Nästan. Ja, jag får Pippi. Mhm. Ja, jag vill bara hålla på här. Kan du sjunga om Pippi då? Nej. Nej. Mamma sjunger. Här kommer. Nej. Oj, vad hittar ni för någonting? Ja. Är det en kungastol eller? Kan du hjälpa Zelda upp? Nej. Ja. Kolla, Milan hjälper dig. Nej, nej mamma. Åh, vad du är snäll Milan. Du är en riktig storebror du. En. Woho! Har du koja? Ja, klättra. Ska du klättra ner? Alltså, jag måste säga att denna skogen, pytteskogen i Ängelholms hembygdspark är den bästa parken jag varit i för barn. Alltså den är så grym, barnen kan bara springa och typ såhär på somrarna när det är varmt så är det ju skog som täcker. Så är ni här så besök det för det är så trevligt. Hej! Oj, kastar du upp grejer? Såklart du gör. Kakaake! Oh, har du varit inne i huset då? Oj, nu börjar det regna lite.
Men vi står ju skyddade här i skogen. Då kanske vi får gå in i huset. Hej Milan, välkommen in i stugan. Ja. Ja. Vad mysigt det var att sitta här. Ja. Ska vi kanske äta frukten här? Ja. Vill ni det? Ja. Ska jag ta fram det? Ja. Okej då. Passar ju bra nu när det regnar. Då har vi clementin till dig. Ja. Och banan till dig. Ja. Och morötter till mamma. Ja. Ja. Är det gott? Ja. Vad äter du? Clementin. Och vad äter du, Zelda? Gurka. Vad äter du för någonting? Gurka. Gurka? Mm. Nej. Vad är det? What? Banan. Mm, banan. Nej, vad är det? Ska jag hjälpa dig? Ja. Ja. Varsågod. Ni är så duktiga, älsklingar. Här, Zelda. Ska jag ta bort skalet? Kom då, ska jag hjälpa dig igen. När du fixar det. Bra, Zelda. Okej, alltså. Hur äter du din clementin egentligen? Hel. Hel? Ja. Delar du inte den? Nej. Va? Jag filma. Vill du filma? Okej. Tack. Varsågod. Hej, mamma. Hej, nu ska jag ta min morot. Ja. Han ser dig, Zelda. Ja, nu molen. Vad gör ni för något? Hästa. Sitter på hästar? Mina. Och Milan med? Ja. Hon vill att du ska sitta på hästen också. Nej. Vill du inte? Nej, nej. Det behöver man inte. Man. Du viftar på svansen, du. En svans. Wow. Så här hänger vi ganska ofta. Världens bästa bakgård, brukar vi säga, nu när vi har flyttat hit. Det är så nära och bra och det är skönt liksom att barnen bara kan gå så här själva. Och de tycker ju liksom att det är kul. Oj. Oj, oj. Bra, Zelda. Men ja, alltså det är ju verkligen mycket som har hänt. Och barnen har blivit stora. Jag vet liksom inte, Zelda kan ju bara vara några månader, typ 2-3, när jag filmar sist och nu pratar hon mycket liksom. Så nu är hon 1,5 år. Hej. Hej. Var är Zelda? Där. Där. Oj, har du sett där? Titta. Ser du det lila där? Lila. Det är lila uppe i trädet. Ja. Yeah. Ja, vet du vad det är? Det är ett fågelbo. Fågel. Ja, det är fågens hus. Ja, fågelhus. Så de ska kunna vara där? Klappa på dem. På vilken? På huset. På huset? Ja. Oj, men du når inte upp där. Ja. Oj, vad blir nu hon av då? Så här är det när man har två barn dock. Man vet liksom inte, de går åt olika håll. Ska vi gå till Milan? Ja, han är där borta. Får du vara där inne? Ibland är det, när man pratar med sina barn, är det liksom som att man pratar med en vägg. De lyssnar inte. Liksom, jag kan väl inte vara ensam om det. Jag tycker ändå mina barn är väldigt väl uppfostrade och sådär. Men ibland går det in här, ut här eller ens om det kommer in. Jag vet inte. Oj, oj, oj. Tur vi inte har någon brådis här. Liksom, nu står jag här. Zelda går där borta, ser ni kanske henne? Vagnen står där och Milan, han är där uppe. Och det blir ju liksom oftast att man får följa med efter den här tjejen. För att hon behöver ju oftast min hjälp. Så nu ska jag springa och hämta henne. Oj, vad gör du? Klättrar! Ja, men vi glömde Milan. Vi måste gå och hämta Milan. Så, nu är ett barn hämtat. Mm. Ska vi hämta Milan? Ja. Ja. Ska jag hjälpa dig? Ja. Vad har du gjort där uppe? Har du klättrat upp själv? Ja. Vad duktig du är. Ja. Ja. Ska jag hjälpa dig ner nu då? Ja. Yes. Ja. Vad sa du? Ska du filma? Ska du filma grisen? Ja. Ja då. Hej. Då. Då sötis. Är det en sötis? Hej, hej, grisen. Ser du som en bökar? Hallå. Grisar. Hallå.
Hallå. Oj, den vände rumpan till. Oj, ja det väl. Ja, den vill inte prata med oss. Ja. Hej, hej. Hej. Nu är det en grej. Hej, hej. Nu är det en grej. Är den stor? Ja. Tack. Tack. Perfekt. Du är min hjälpreda, va? Kolla. Oj, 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 vad den bökar. Nu vill den nöna lite. Nu blir den trött. Nej, kolla, en gris. Ja, vad säger grisen då? Jajamän. Hej, hej. Zelda, vad säger grisen? Nanna. Ja, grisen nannar. Tror du grisen har bappe? Ja. Tror du det? Nej. Så en liten uppdatering på vecka 22. Jag har varit spannmorskan. Jag har typ gått upp 3 kilo, om det ens har någon betydelse. Jag tror att jag inte hade gått upp någonting med varken Milan eller Zelda vid denna veckan. Men nu så hade jag det. Och jag gissar på att min kropp typ är så här förberedd och vet vad den ska göra. Liksom. För att jag känner typ så här att höfter och allt sånt där har liksom förberett sig. Eller så har blivit lite bredare och mjukare typ. Och förbereder sig för att bebisen ska ligga där. Och jag tycker det är så kul hur kroppen liksom känner igen det och förbereder sig redan nu liksom. Så det är väldigt spännande. Och annars såg allting bra ut. Vi bokade så här tider till det här sockertestet. Och jag fick reda på att förresten, detta är faktiskt ganska intressant. Men jag fick ju då reda på att min blodgrupp är, jag har Rh-negativ. Som inte så jättemånga har. Men både Zelda och Milan också är Rh-negativa. Därför har jag inte behövt göra någonting under graviditeten. Men den här bebisen är Rh-positiv. Och det är ju lite speciellt. För att då får jag ju absolut inte skapa antikroppar liksom mot bebisen. Och det hade jag inte gjort. Så att allting såg bra ut. Så att jag kommer få ta en spruta. Typ 30. Eller något sånt där. Där kryper de runt. Ja, som då ska ge något immungrejs. Men det känns så konstigt att den här vävsen är positiv när båda de andra har varit negativa. Men alltså. Så vi får helt enkelt se vad det här blir för någon liten. Och jag vet inte, men jag tycker att det är så spännande att inte ta reda på könet denna gången som ni fick reda på i min förra video. Däremot så tänkte jag att det hade varit kul, det var någon som skrev i kommentarerna, att göra sånt här test. Ni vet sådana här gamla säg, att man ska typ så här hålla ringar och magen, kinesiska kalendern, heter det va? Eller typ, ja, men massa så här kissa i bikarbonat, alltså massa sånt där. Jag tänker att det hade varit jättekul att se vad de säger. Vad säger man? Någonting säger. Så att kommentera gärna om det är något mer sånt ni vill se. Och tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Hoppas att ni gillar den. Och vi ses igen vecka 22.